Hello everyone, and welcome to the third AI Summit. This year's focus is on Europe, and in particular Sweden's future opportunities in AI. I hope you enjoy the inspirational talks, and I'll see you all again shortly. Hej allesammans och varmt välkomna till AI Summit 2020. Åsa Zetterberg heter jag och jag är förbundsdirektör på IT och telekomföretagen. Vi är väldigt glada att alla ni är med oss här idag och jag ber er alla att stänga av era mikrofoner och era kameror. För nu ska ni få vara med om en eftermiddag och träffa många av de människor som driver på svensk AI-utveckling. Det blir en eftermiddag då ni får en möjlighet att förstå vad som händer inom svensk AI och träffa som sagt flera av nyckelpersonerna. Ni ska också få träffa beslutsfattare som lyfter hur vi har, vad vi har för möjligheter i Sverige och också vad som pågår på EU-nivå. I år så ska vi också dela ut utmärkelsen Årets AI-svensk som vi från IT- och telekomföretagen har tagit initiativ till tillsammans med Teknikföretagen. Och där vi vill belysa de fantastiska förebilder som finns. Allt det fina som sker just nu givet den AI-utveckling som pågår. Det här seminariet och den här mötesplatsen arrangerar vi tillsammans med Teknikföretagen och även tillsammans med AI Hub. Och på så sätt också så bjuder vi in hela startupvärlden att vara en del av sammanhanget. Jag är jättestolt och glad över att ha det här tillfället idag tillsammans med er och de fina talare som ställer upp idag. Jag är också stolt över att det pågår väldigt mycket bra saker i vårt land. Jag är också medveten om att vi kan och bör göra betydligt mycket mer i Sverige givet i att ha en tät position inom AI-området. Och varför är det viktigt? Ja, det är viktigt för att vi ska klara konkurrenskraften, välfärden, klimatanpassningen och jobben. Så det vi gör här idag och det vi faktiskt försöker bana väg för framåt, det är mycket som står på spel och det är det som vi ska försöka hjälpas åt. Och det är det som är det fina med mötesplatsen idag. Det är att vi samlas från det offentliga, det privata, från akademin och från näringslivet för att försöka hjälpas åt att flytta fram våra positioner. Vi har hört mycket på det här området också i vår omvärld. Och likväl som vi vill hylla och främja att det sker saker globalt så behöver Sverige ändå se över sin position så att vi inte blir för omsprungna på området. Och därför är jag också angelägen om att vi behöver landa i ännu mer av kraftsamlingar på området för att satsa på AI-utvecklingen i Sverige. För att få fram de nya smarta lösningarna och för att få också kanske nya exportsuccéer på det här området. Jag har då möjligheten att representera och samla närmare 1400 medlemsföretag inom IT- och telekomföretagen. Det är de stora, det är de små, det är de etablerade, de nya, de svenska, de globala. Och vi står redo som bransch för att bidra med ännu mer utav kompetens, av att bidra med lösningarna och våra kunder, Sverige och samhället att ställa om och dra nytta av all den potential som finns inom AI. Likväl så behöver vi också jobba med att göra den här förflyttningen hållbar och ta ansvar för den. Och idag kommer ni också få veta lite mer om det arbete som vi har bedrivit tillsammans med våra medlemsföretag. Som först började i en branschkod för en ansvarsfull användning av... Åsa, du är unmut nu. Åsa, ditt ljud försvann. Ibland så lever tekniken sitt egna liv och slår av mikrofonen för mig. Jag vet inte riktigt när. Men jag får helt enkelt säga som sådant att välkomna hit idag. Vi får fortsätta att hjälpas åt allihopa att driva på utvecklingen. Jag vet att vi har ett viktigt tillfälle imorgon då riksdagens näringsutskott bjuder in till ett AI-tillfälle där flera av dagens talare också kommer att medverka. Och där vi försöker att fortsätta driva på för en tät position för Sverige på AI-området. Men med det så vill jag också lämna över till Maria Rosendahl från Teknikföretagen som är med och arrangerar dagens AI Summit. Tack Åsa och tack för dina inledande ord. Det ska bli fantastiskt kul att lyssna på alla spännande talare idag. Det här är ju tredje gången vi tillsammans ordnar AI Summit och jag tycker att det är mer aktuellt än någonsin. När vi började med det här samarbetet för 3 år sedan så
så pratade väldigt många om AI och det var mycket buzz kring det. Och det är det fortfarande i många kretsar, men jag ser ett ännu större behov av att vi som ett ganska litet land fokuserar och vågar prioritera inom digitalisering och i synnerhet just AI. Så därför tycker jag att AI Summit är ett viktigt bidrag. Det är ju, precis som du sa Åsa, en stor mängd medlemsföretag, industri- och tillverkningsföretag, drygt 4000. Och alla dessa bolag blir ju berörda på det ena eller andra sättet av AI. Och där tror jag verkligen att vi kan bidra till att lyfta upp goda exempel som vi kommer få se här idag också, som kommer inspirera till utvecklingen framåt. Så att jag ser verkligen fram emot en spännande 90 minuter här framåt. Stort tack Maria, och jag vill också tacka Halil, Viktor och Linda som i de här initiala filmerna som kanske några såg innan vi drog igång hela programmet som har bidragit med sina lärdomar så här långt. De kommer också finnas tillgängliga på vår webb efteråt. Men med det sagt, varmt välkomna allihopa. Jag kommer nu lämna över till vår eminenta kollega Lars Lundberg som kommer att vägleda er under dagen här. Förlåt, och ta er vidare. Så Lars, lämnar över till dig. Tack för de varma orden, Åsa. Det är ju som sagt ett fantastiskt AI-startlopp vi har idag, som står och väntar på att få presentera och berätta om vad de gör inom AI-området på olika sätt. Det intressanta tycker jag för oss alla, det är ju att AI idag finns inom alla områden. Det finns inom de gröna näringarna, det finns inom vården, transporten, i princip överallt. Och media skriver om AI, både positivt och negativt. Senast igår så såg jag i ett modemagasin att man intervjuade en svensk AI-professor kring mode och AI, vilket är spännande. Så tänk på det. AI finns runt om oss precis hela tiden på olika sätt, mer eller mindre utvecklat. Och det såg ni också ifrån Halil och de andras beskrivningar hur man arbetar praktiskt med det. Och ni såg den fantastiska Furhat som ju är en skulle kunna ersätta mig på ett föredömligt sätt förmodligen. Så att det här blir väldigt, väldigt roligt att få vara med idag, och det kommer att ställas lite frågor till de som har sina presentationer. Om det är så att någon av er som finns med och lyssnar har frågor, så kan ni också skriva det i chatten av den anledningen att vi då också mot slutet kommer att kunna lyfta frågor ifrån er. Så tänk på det. Och glöm inte bort att ni har era mickar och era kameror avstängda. Med det sagt så vill jag då gå över till programmet. Och då har vi ju väldigt roligt idag för oss att ha Joa Heikele med. Och Joa är ju, vågar jag påstå, den ledande mannen i Bryssel och Luxemburg, där han ju också arbetar för kommissionen inom området AI-robotik. Så varmt välkommen Joa, riktigt riktigt roligt att du är med oss idag. Så att varsågod, scenen är din. Tack Lars, hej, god eftermiddag till Sverige, till allihopa. Och jag ska prata lite om vad vi sysslat med inom Europeiska kommissionen nu det här året och vad som kommer att hända i början av nästa år. Så om jag får nästa bild. Så vi har ju sysslat med AI ganska länge nu. Under de senaste flera åren har vi haft ganska mycket verksamhet inom det här området. Så vi offentliggjorde vår strategi, AI-strategi, i april 2018. Och sen den så kallade samordnade planen tillsammans med medlemsstaterna i december 2018. Och sen hade vi naturligtvis de etiska riktlinjerna av högnivå expertgruppen, det var förra året, alltså i fjol, i juni i fjol. Och sen senast nu i februari offentliggjorde vi vitboken om AI som har två delar som jag kommer att prata lite om. Nästa bild, varsågod. Så överhuvudtaget så har vi en strategi som
baserar sig på våra styrkor, våra fördelar. Och vi har ganska mycket. Vi har utmärkt forskning i Europa. Och ursäkta, det är någon som har sin mikrofon på, så var vänlig att knäppa av. Vi har en ledande position i robotik som vi ser också som en del av AI, eller den andra sidan av AI. Embedded AI är det som vi ofta kallar det på engelska. Och sen är det ganska starka faktiskt i business to, businessområdet. Och vi har många sektorer där vi är väldigt presenta och väldigt starka. Nästa bild, varsågod. Och den här vitboken har faktiskt två pelare, och det handlar om spetskompetens å ena sidan och förtroende å andra sidan. Och vi faktiskt har två ändamål här, två syften. Så vi vill främja användandet av AI, men vi vill också ta hand om de risker som finns inom det här området. Det är ju någonting som är oroväckande också, och det finns folk som tycker att det är kanske till och med farligt att använda AI. Och vi tycker att det här förtroendet är faktiskt en förutsättning för att vi kan främja AI och använda oss av AI och ta nytta av det. Nästa bild. Så vi har faktiskt inrättat två ekosystem, så att säga. Ett som specialiserar sig och fokuserar faktiskt den här spetskompetensen, excellence, ecosystem of excellence på engelska, och sen förtroende å andra sidan. Nästa slide. Och vad gäller det här ecosystem of excellence, alltså spetskompetensekosystemet, så har vi sju åtgärder där framför allt som är viktiga. Jag kommer inte att prata om alla dem, jag vill kanske bara nämna några som jag tycker kanske de viktigaste eller intressantaste. Vi vill samordna fortfarande med medlemsstaterna, så att den här samordnade planen som vi offentliggjorde i december 2018, den håller på att revideras, så att vi kommer att föreslå nya åtgärder och samordna arbetet med medlemsstaterna. Sen vad vi tycker är väldigt viktigt är också att stödja testcenter och spetskompetenser i allmänhet. Men testcentren, det är någonting som vi faktiskt kommer att också lägga fram i vårt nya Digital Europe-program som kommer att komma ut troligen i december nu. Sen vill vi också stödja digitala innovationsknutpunkter, alltså Digital Innovation Hub som det heter på engelska, och framförallt de som specialiserar sig i AI, för att vi tycker att det är väldigt viktigt. Och kanske en sak till, vi håller på att inrätta ett nytt offentlig-privat partnerskap i AI, data och robotik. Så att vi nu, för nuvarande har vi faktiskt två partnerskap, en inom robotikområdet och ett annat inom dataområdet. Vi kommer att så att säga slå samman de två och lägga till AI också, för att vi tycker att de tre områdena är väldigt relaterade, och det är viktigt att handskar dem tillsammans. Nästa slide. Så vad gäller förtroendet, så det är faktiskt, det handlar om ett regelverk för AI, och vi kommer att lägga fram, det kommer att komma ut nästa år, ett riskbaserat regelverk för AI. Och där gäller det att identifiera de AI-system eller tillämpningar som anses ha en hög risk,
Och sen det kommer att bli obligatoriska krav för sådana system som anses vara riskabla. Och vi kommer att också kräva att det finns liksom, vad vi kallar på engelska, prior certification, alltså bedömning av överensstämmelse med regelverket för sådana system. Så det kommer att hända innan systemet används. Och sen å andra sidan kommer det att bli en frivillig märkning, liksom typ miljömärke eller någonting sånt, som kommer att införas för de system som är utan hög risk. Och den här risken bedöms på grund av sektorn där i tillämpningen används, å ena sidan, och användningen själv, så att inte allas användningar inom en risksektor är kanske så farliga eller som inte medför en hög risk. Och de krav som ställs kommer att gälla till exempel data, mänsklig tillsyn eller sådana faktorer, också transparens och så vidare. Säkerhet är naturligtvis väldigt viktigt i det här sammanhanget. Nästa slide. Vi hade en public consultation, alltså ett offentligt samråde som vi hade under ungefär 3-4 månaderna i våras. Och här några resultat av det här samrådet. Så inom det här ecosystem of excellence, så vad vi lärde oss är att det är faktiskt, det anses vara väldigt viktigt att arbeta tillsammans med medlemsstaterna, och den här samordnade planen, den var en viktig faktor faktiskt under de som svarade. Också spetskompetens, universitet och deras spetskompetens är väldigt viktigt. Och testcenter, det framstod också som ett viktigt ämne i det här sammanhanget. Nästa bild. Och sen vad gäller förtroende och behovet av lagstiftning, så tyckte faktiskt 33% att det finns problem med lagstiftning som den består. Och endast 3% tyckte att det är fullkomligt. Det räcker till fullkomligt som det som vi har nu som lagstiftning. Och 42% tyckte att det var viktigt att ha ny lagstiftning. Och den här riskbaserade metoden tycktes nästan hälften av de som svarade tyckte att det är faktiskt en bra metod för ett regelverk. Grundläggande rättigheter var ett av de största saker som framhölls som viktig och oroväckande i det här sammanhanget. Men också diskrimination var väldigt, väldigt viktig. Nästa slide. Så, vad kommer det att hända nu? Vi kommer att faktiskt lägga fram det här regelverket. Jag har inget datum ännu, men det kommer faktiskt att vara i mars, i slutet av första kvartalet nästa år. Kanske lite senare, det är svårt att säga precis, men det är troligen tidtabellen för det här regelverket. Sen kommer vi också, troligen i mars, kommer vi att offentliggöra den här samordnade planen, reviderade samordnade planen, så att arbetet med medlemsstaterna pågår hela tiden, och naturligtvis är Sverige med där. Och sen kommer vi att, och det här gäller faktiskt det här ekosystemet av spetskompetens, så där kommer vi att offentliggöra våra arbetsprogram Horizon Europe och Digital Europe, alltså
vår satsning i forskning. Och Digital Europe, det är ett digitalt program, ett nytt program som vi i DG Connect faktiskt sysslar med. Och det kommer att, där kommer vi att ha en viktig pelare som är precis de där testanläggningarna. De kommer att finnas på några olika viktiga områden, till exempel hälsovård, lantbruk kanske och smart cities. De är de områden vi tänker kanske viktiga i det här sammanhanget. Och sen också en väldigt viktig faktor är nu det nya partnerskapet inom AI, data och robotik. Vi håller på att prata med forskare och företag inom de där områdena. Och partnerskapet kommer att börja i början av nästa år. Så vi tycker att kanske januari, februari är vi klara med förberedelserna för det. Och där är det viktigt också att vi kommer att ha en direkt länk med företag inom de där områdena, inom forskning. Och de kommer också att jobba tillsammans. Så det är viktigt, det är någonting som vi har märkt är väldigt nyttigt för att på det sättet kan vi faktiskt undvika fragmentering av forskning å ena sidan och industriella utvecklingen å andra sidan och innovation. Så ur vår synvinkel är det väldigt viktigt att ha dem jobba tillsammans. Så det här var nu min sista bild. Ett stort tack till er för inbjudan och om det finns en fråga så svarar jag gärna på frågan. Tack! Fantastiskt intressant och spännande att höra det som är på gång och det som har hänt, Johan. Verkligen bra. Och då har vi en fråga som är följande. Om EU ska bli en motpol till inom AI-området till USA och Kina, vad behöver göras? Ja, det är en fråga som ställs ganska ofta faktiskt. Och jag tycker själv att för det första är vi redan nu, tycker vi, vad har vi en viktig roll i det här området. Så att vi tycker inte om den här liksom bilden av ett krig eller naturligtvis konkurrens, men en bild av ett krig, det är någonting som vi inte tycker om. Men vi har några fördelar som jag nämnde i början av min presentation som vi kan dra nytta av. Och det är väldigt viktigt att vi satsar faktiskt på dem. Så att vi vill skapa vår egen väg, så att säga. Och vi kommer att naturligtvis främja dataanvändning mer och mer. Det är någonting där behöver vi göra mer. Och vi har faktiskt offentliggjort vår datastrategi också i år. Så att det är ett område där vi måste faktiskt jobba vidare. Vi måste säkerställa tillgång till data, tillräckligt med data. Och industriell data kommer att spela en ännu viktigare roll i framtiden. Alltså framöver kommer det att bli ännu viktigare. Man måste erinra sig att vi faktiskt är kanske svagare på kommersiella plattformar. Men på den business-to-business-sidan, där är vi starkare. Och där kommer det att bli väldigt mycket data som är tillgänglig. Och det är naturligtvis en sak. Men vi tycker också att den här strategin som vi har, som baserar sig på förtroende, det är faktiskt en konkurrensfördel. Och det har vi hört också från till exempel från USA, har jag ofta hört att man tycker att om man har ett regelverk och ett etiskt tillvägagångssätt så skapar det rättssäkerhet å ena sidan. Och man känner till vad spelreglerna är. Så att vi har en rad företag och forskare kan faktiskt jobba och de vet vad de kan förvänta sig vad gäller EU. Så att vi tycker att
den här vägen är rätt väg, det är rätt för oss europeer å ena sidan, men att det kanske också samtidigt skapar en konkurrensfördel. Men vi måste kombinera med data, mer data och samordnat agerande på EU-nivån och i medlemsstaterna. Och det jag tycker är väldigt viktigt. Lars, jag kan inte höra dig. Det dök upp en fråga, Johan, som du inte behöver svara på, men som du kan ha med dig. Och det är kring, det står så här, det är oerhört viktigt hur man definierar högrisktillämpningar av AI och som därmed omfattas av tvingande regler. En luddig definition kommer skapa osäkerhet och försena många AI-investeringar. Det var en kommentar som dök upp här i flödet. Så stort tack, och jag vet att du finns med oss, så att mot slutet så kan det dyka upp frågor till dig igen. Stort tack. Tack. Då går vi vidare till Conny Svensson som ska berätta om ett arbete som har gjorts under det gångna året. Conny. Ja, hej Lars och ni andra. Conny Svensson, jag jobbar med AI på CGI. Och ingår i en arbetsgrupp där vi har både från näringslivet och offentlig sektor som för ett år sedan precis på AI Summit lämnade över ett arbete kring en branschkod för AI som vi lämnade över till näringsministern Ibrahim Baylan. Just för hur vi kan se till att främja ett hållbar användning av AI i Sverige. Och vid den tidpunkten så såg vi också att nästa del i detta arbete kommer nu vara att ta fram någon mer praktisk typ guidelines eller checklista för hur man arbetar med AI inom organisationerna. Och detta har ju EU gjort väldigt föredömligt med sitt arbete inom Trustworthy AI och även andra organisationer. Men vi kände att vi ville ta ner det till en mer greppbar nivå för många olika roller inom organisationerna och skapa en medvetenhet och dialog egentligen när man sätter igång ett AI-initiativ och inte bara en jättelång checklista som nästan skrämmer en del personer. Och de tre områdena som vi hade i den här branschkoden var ju ett mänskligt och hållbart samhälle, förståelse och inkludering samt förtroende. Tre oerhört viktiga punkter. När vi sedan började arbeta med detta under året och tittade på vilka olika frågor och samtal och egentligen funderingar finns under de här områdena, så såg vi att det sista då, förtroende, var den som fick allra mest funderingar. Så den bröt vi faktiskt upp i fler. Så förtroende har nu blivit både ansvar och kontroll och säkerhet och integritet och så förtroende. Så vi har fem punkter. Den här arbetslistan är nu testad bland ett antal olika företag och används praktiskt idag. Och det här är någonting som är till för alla olika roller som ingår i ett AI-projekt. Och många gånger kanske att lyfta ett samtal, en diskussion som man kanske inte alltid har. Och se, har vi tänkt på alla olika perspektiv på detta? Inte bara de tekniska och hårda, utan även de mjuka delarna i detta. Ser vi till att vår AI-lösning faktiskt främjar samhället till så stor del som möjligt? Så detta är en väldigt bra checklista och arbetsmaterial. Vi kallar det en frågelista som kan användas ihop med det som EU tar fram. Så med detta, förra året så lämnade vi över detta liksom fysiskt med pappers, men nu så lämnar vi över det här digitalt till dig, Juha. Vi tycker att detta kan även vara bra för EU att ta med sig, att vi kan få det jättebra med de här regulatoriska riktlinjerna och det som EU tar fram. Men jag tycker också att vi behöver ha ett bra samtalsmaterial att arbeta med som man kan ta sig till på alla olika typer av organisationer, olika nivåer och roller. Så det är det vi har gjort och detta. Och jag hoppas att alla kan ladda ner denna från IT- och telekombranschens hemsida och faktiskt börja använda denna praktiskt. Det har redan gjorts med framgång i många olika projekt och företag idag. Tack för det, Conny. Och som sagt var, det här materialet finns i chatten antar jag, och det kommer också finnas på vår hemsida. Alla bilder som presenteras kommer ni också att få tillgång till, så att ni vet det. Det har ni redan fått svar på i chatten.
Tack Conny, det är spännande tycker jag att det finns ett handfast användbart material som alla som arbetar med AI eller kommer i kontakt med AI kan använda på ett spännande sätt. Stort tack! Då går vi vidare till Carolina Brånby som är jurist och policyansvarig på Svenskt Näringsliv. Carolina är också den från Svenskt Näringsliv som har varit nere och arbetat i Bryssel med de här AI-frågorna. Och nu Carolina, när du har lyssnat på Juha och relaterat till det du har gjort, hur ser du då på AI och möjligheterna för näringslivet? Ja, tack Lars och tack Juha för en spännande dragning. Den här lilla stunden jag har tänkte jag tala lite om kommissionens arbete, vad ni har för utmaningar och möjligheter, och det kanske kan kännas lite förmätet att göra det till just dig, Juha. Men inför mötet så tänker jag att det ändå kan vara bra att gå igenom och repetera lite vilka utmaningar och möjligheter näringslivet ser och vad som EU-kommissionen möjligen skulle kunna göra för att tillvarata företagens möjligheter på bästa sätt. Det är uppenbart för oss alla hur mycket AI kan bidra till att förändra både liv och samhällen till det bättre. Stärka Europas konkurrenskraft och bidra till lösningar på de mest angelägna frågorna som miljö- och energifrågor och så vidare. Och då gäller det att verkligen kunna säkerställa att ta tillvara på den här potentialen som finns genom användande av olika AI-tillämpningar. Och det gäller ju för kommissionen att se till både innovation och till att skapa tillitsfull AI som både Conny och Juha så väl har beskrivit. För det är klart att för alla företag så är det så, finns det inte tillit så är det väldigt svårt att göra en affär, åtminstone om man vill behålla en kund. Så tillit är ju liksom grunden för att kunna sälja både produkter och tjänster. Men hur tänker vi? Hur resonerar näringslivet både här hemma i Sverige och på EU-nivå där vi agerar genom Business Europe? Och då så tänker vi främst att det Europa kan göra och det EU-kommissionen försöker göra, som Juha så väl beskrev, det är ju att egentligen att stödja möjligheterna med AI genom att kratta i manegen, skulle man kunna säga. Och då tänker jag främst på att man samordnar olika politiska eller medlemsstaters åtgärder. Och att man gemensamt, som man nu också gör med EU-budgeten, att man gör satsningar som jag också har beskrivit med partnerskapslösningar och innovationshubbar och så vidare. Att man gör de satsningarna som både kan stödja AI-utvecklingen men också AI-användningen. Men det som kanske EU-kommissionen, om man tänker för det breda näringslivet, om man tänker för olika sektorer och alla möjliga typer av företag som använder AI-lösningar, så är det kanske det här, på tal om att kratta i manegen, att man kanske främst gör nytta när man koncentrerar insatserna på att skapa en väldigt, bidra till investeringar i en robust digital infrastruktur i hela Europa. Jag tror det är en superviktig satsning som kommissionen går fram med där. Och sen är det givetvis att stödja forskning, innovation och kompetens, inte minst inom området. Den stora utmaningen som vi ser, det kanske inte är det som är den delen som är excellence. Den är en otroligt viktig del. Men när vi ser utmaningen som oroar oss, så är det utmaningen att navigera rätt i vilken juridik, vilket ramverk som ska sätta spelreglerna för AI. Både för de som producerar AI och de som ska använda AI. Och då tänker vi att när det gäller lagar och regler så är det otroligt viktigt att utgå från målet att ta tillvara på AI-utvecklingens och AI-användningens fördelar. Det främsta syftet med regelverket måste vara att säkerställa en ansvarsfull AI-utveckling så att man ser de här olika delarna med mål och syfte. Och då har ju, som jag beskrev i AI-vitboken, så tänker man sig ju då en särskild hantering av allvarlig, eller vad ska vi säga, det ni kallar högrisk AI. Men det här med särlagstiftning kan ju vara bra och dåligt. Och då tänker jag att utgångspunkten måste ändå vara att man så långt det bara går håller sig till teknikneutrala och principbaserade regler. Eftersom det lämnar utrymme för teknisk utveckling och underlättar både risktagande i, alltså de entreprenörer och de kreativa människor som verkligen klarar av att innovera, men också de som står för investeringarna.
teknikneutrala regelverk har vi ju idag. Vi har produktsäkerhet, vi har GDPR, vi har produktansvarsregler. Det finns en mängd regelverk som redan styr. Och det måste ändå vara plattan, tänker vi, för att inte trassla till det här området i onödan. Så det om det. Och vad kan kommissionen göra då? Precis som tydligen hade ställts i chatten, det här med vilken typ, alltså hur ska man formulera, hur ska man avgränsa högrisk AI? Ja, här har ju kommissionen, här har ni ju verkligen en utmaning, men också en möjlighet att föreslå en väldigt snäv och avgränsad reglering just för AI som kan medföra allvarliga risker. Grejen är väl den att vi pratar ju mycket om vikten om tillitsfull AI som är så självklart, tror jag, för alla i det här mötet skulle jag gissa. Och det är självklart för företag som sagt som är uppe att hålla kundrelation och fortsätta att sälja. Det är inget konstigt med det. Men det som är det tveksamma och som är den stora utmaningen för kommissionen när man lägger fram ett regelverk så småningom här i mars, det är väl hur avgränsningen kommer se ut så att det inte blir en våt filt. Det är väl det som oroar oss. Och eftersom vi har ett bra täckande regelverk så är det väl kommissionens uppgift nu att verkligen definiera var finns det luckor. Och de luckorna, då anser vi att det bästa borde vara om kommissionen kan se möjligheten i att se över och möjligen komplettera gällande lagar och regler. Men när det kommer till högrisk AI, eftersom man är väl inne på att göra en särskild reglering, att man verkligen arbetar igenom och ser hur den kan definieras. Så där, det kommer ju en mängd förslag och det är mycket, många goda idéer om hur man riskbaserat skulle kunna göra den, hittade de AI-lösningar som är högrisk. Men låt oss verkligen hoppas att ni reder ut utmaningen att verkligen göra en avgränsad reglering som är tydlig. Och då tror jag att utmaningen för den stora användningen av AI inom Europa är att den blir så att den är avgränsad på så vis att alla företag kan inte i tid och otid behöva känna att de måste hitta om de gör högrisk AI. Utan det är väldigt viktigt att det är tydligt vad som inte är högrisk AI. Det har vi märkt inom GDPR-området att det är superviktigt. Jättebra, Carolina. Fantastiskt bra kommentarer och medskick. Jag skulle bara säga en avslutande kommentar, Lars, och det är det här att kommissionen har ju en fantastisk möjlighet, inte bara som USA sa, att jobba för industriell data, utan glöm inte personuppgifter. Glöm inte att det inte bara är icke-persondata vi jobbar med inom Europa, för den nya tekniken som kommer, inte minst med självkörande fordon, där är det inte bara icke-persondata, utan i högsta grad mixade datasätt som kommissionen behöver ta om hand. Tack. Fantastiskt bra medskick till Joa och övriga i deras arbete som vi med spänning kommer att följa på olika sätt och där vi också kommer att se det i praktiken. Så att Joa, tänk på att allt praktiskt som händer i en framtid är det ni som är med och nu formar texter kring. Så att det är viktigt att ha det med oss. Då går vi vidare i programmet och då kommer vi att möta Patrik Eckemo som finns på DIGG, Digitaliseringsmyndigheten. Och det ska bli väldigt roligt, Patrik, att få höra dig berätta om vad ni gör och hur ni ser vägen framåt. Så att, välkommen! Tack Lars. En första fråga. Har jag 10 minuter eller mer på mig? Hur ligger vi till? Du kommer att få dina 10 minuter, absolut. Jag har en litet dragspel, så att kör på bara. Tack. Hej allihopa, jag ska berätta lite grann om AI som är en förutsättning för framtidens välfärd. Men också lite nuvarande status helt enkelt, vad vi gör inom det offentliga just nu. Jag vill börja med, varför är AI så oerhört viktigt för Sverige? Ja, men det är ju faktiskt så att vi står inför väldigt stora utmaningar globalt sett. Och det ser vi framförallt i Agenda 2030. Och de här samhällsutmaningarna, de flesta av de här kan inte lösas om man inte använder innovation. Det är digniteten på de här utmaningarna. Och en stor del av det tror man kan lösas med hjälp av AI. Så vår förmåga att möta de här utmaningarna är avgörande för vår framtid som konkurrenskraftig kunskapsnation, för vårt näringsliv,
och för vår välfärd. Och kan vi lösa de här utmaningarna, samhällsutmaningarna i Sverige, ni kan trycka en gång, så finns det en stor potential att kunna exportera den här typen av paketerade helt enkelt lösningar på de här välfärdsproblemen, utmaningarna. Därför de är globala. Och här finns det en position att ta. Samma sak är det vad det gäller global, eller vad säger, hållbar omställning. För att ska vi ge oss in i det här, den fullt digitala världen, och använda och nyttja AI, så kommer vi stå inför en transformation som vi inte har sett på väldigt, väldigt länge. Upp till 50% av arbetsuppgifterna kommer att automatiseras inom 20 år. Att kunna hantera hela den samhällsförändringen med livslångt och det kommer att vara helt avgörande egentligen för vilka som kommer att lyckas gå helskinnade ur den här processen. Vilket flera analytiker pekat ut. Sverige har en bra omställningsförmåga. Det är någonting vi ska kunna paketera och exportera. Nästa bild. Tittar vi på potentialen bara inom offentlig förvaltning, så vi på DIGG i vår rapport här i januari räknar på att den ligger på ungefär 140 miljarder fullt infört vad det gäller AI årligen inom offentlig förvaltning. 140 miljarder är väldigt mycket pengar. Kan sättas i relation till, ja, försvaret kostar 60 miljarder per år och så vidare. Och det motsvarar ungefär 6% av de totala utgifterna inom offentlig förvaltning. Men de här pengarna kommer vi aldrig att realisera ifall vi inte satsar och investerar. De kommer ju inte självmant. Så det kräver omfattande investeringar. Det kräver ledarskap, proaktivitet. Om vi ska ha möjlighet att realisera delar av de här pengarna. Nästa bild. Varför är det viktigt att agera nu? Som jag nämnde så finns det ett antal stora samhällsutmaningar vi står inför. Och en pågående, det är den demografiska utmaningen. Där vi har färre som ska försörja fler. Det vill säga de som är yngre och de som är äldre blir fler. Medan vi i mitten som ska försörja alla blir färre. Och det här ökar välfärdsbehoven framöver. Och vi kommer behöva anställa 500 000 medarbetare inom välfärdssektorn. Vänta, tryck inte fram. Inom välfärdssektorn de närmaste åren fram till 2026. Så det var ett finansgap som pekar på 90 miljarder. 200 000 av de här 500 000 är helt nya rekryteringar. Om vi fortsätter i tangentens riktning, det vill säga att vi anställer fler läkare, fler poliser, fler lärare, det vill säga traditionella lösningar på våra problem. Men tänker vi digitala resurser, då kan vi få ett lägre normalläge eller nyläge helt enkelt. Men det innebär att kortsiktigt så måste vi investera. Vi får en högre kostnad på kort sikt för att sen få en lägre kostnad framöver. Men ju längre vi väntar med att göra de här investeringarna, så kommer det ta en längre tid innan vi kommer kunna räkna hem de här investeringarna. Och det är också så att ju längre vi väntar, desto mer ökar kostnaderna, desto mindre utrymme har vi för att göra de här investeringarna. Det här är samtidigt som flera andra länder nu investerar väldigt tungt i det här området AI för att hjälpa till inom välfärdssektorn. Så det är helt avgörande att agera nu. Nästa bild. Och det måste finnas också en jämvikt mellan det publika och det privata. Och tittar vi nu så har vi bara Wallenberg med sitt WASP-program som satsar 5,5 miljarder, vilket är väldigt mycket pengar internationellt sett också. Vad Ericsson som satsar väldigt mycket pengar, Saab, Volvo, ABB och så vidare. Inom det offentliga så är det väldigt begränsade resurser vi avsätter till det här. Det man kan säga någorlunda är väl via Vinnova, där man satsar en del pengar på AI Sweden och så vidare. Men internationellt sett så är det låga investeringar där, och det måste finnas en jämvikt. Det vill skapa förutsättningar för varandra och bygga det här tillsammans. Det vill säga förutsättningar för att kunna nyttja AI i Sverige. Nästa. Och det är så att tittar man på hur det ser ut inom det offentliga idag, så är det nästan så att nästan all utveckling som sker i Sverige är bottom-up. Eftersom vi inte har något omfattande program top-down som man har i andra länder. Och det här innebär egentligen att det är upp till var och en förmåga att ta fram de här tillämpningarna tillbaks. Och det finns väldigt, väldigt många som inte har de här förutsättningarna. De flesta skulle jag säga, det är de största drakarna som har någorlunda förutsättningar, men inte ens de klarar av det på rätt sätt. Men likväl så har vi ett antal väldigt imponerande AI-tillämpningar som har utvecklats, bland annat för liksom, Stockholms stad till exempel, vad gäller analys av vatten- och avloppsledningar för att kunna förutse till exempel
problematik eller avbrott eller någonting sånt där. Man kan vara proaktiva. Vi ser Malmö använder på test telekomdata för att kunna hitta olika rörelsemönster och så vidare för stadsplanering med mera. Det finns ett, Försäkringskassan kan jag nämna, där man använder röntgenbilder, analyserar dem för att se ifall man, de har ökat antal bedrägerier, de skickar in samma tandröntgenbilder för att få ut pengar. Den florerar runt i vissa kriminella kretsar, men det använder de AI för att spåra de här och sätta dit dem. Bara som ett exempel, så att det finns goda case på det. Men det är nästan ingen som satsar, och framförallt inte centralt, på att skapa de här AI-förutsättningarna. Nästa bild. Och det, som jag nämnde där, det står 100 kommuner redo nu för att utveckla. Vi har egentligen inte rätt förutsättningar egentligen för att göra det här på rätt sätt. Och några av de risker som vi ser framöver här egentligen, det är ju att om man inte har rätt förutsättningar, då är det väldigt lätt att man hamnar på prototypkyrkogården. Ni kan trycka fram två knäpp. Så. Och enligt Gartner för något år sedan i alla fall, så hamnade över 90% egentligen av alla AI-tillämpningar på just prototypkyrkogården. Därför man hade inte rätt förutsättningar på plats. En tryck. Och några av de risker man ser med det här, och det här har ju föregående talare tagit upp flera av de här bitarna. Det är säkerhetsfrågor som man inte förberedde ta vad gäller AI. Det är beroende till andra länders AI-utveckling. Vi har förtroendefrågan, tillit som vi tog upp också här innan. Legala frågor kopplat till regelverk med mera. Skalbarhet när vi gör prototyper till exempel och skala. Kompetensbristen är omfattande, inte bara i Sverige utan överallt egentligen. Det är ett slagsmål om kompetens på det här området. Dåliga investeringar, det vill säga att de hamnar på fel ställe, det vill säga inte i produktion, skapar inte värde. Etiska aspekter vi måste förhålla oss till. Hela omställningsfrågan, både på de enskilda organisationerna men också framförallt nationellt. Hur ska jag liksom stödja den här omställningen? Det är några av de här bitarna som är oerhört viktigt att hantera. Nästa. Och tittar man lite grann på de förslag som vi la specifikt då för offentlig förvaltning, till exempel i vår rapport, så pekade vi ut tydligare styrning och ledning, ändamålsenlig rättsutveckling, bättre förutsättningar för kompetensförsörjning, gemensamt kompetens- och leveransstöd, gemensam digital infrastruktur och data som strategisk resurs samt ekosystem för samarbete och innovation. Det här handlar egentligen om att skapa rätt förutsättningar för att man på ett säkert, etiskt, robust sätt ska kunna ta sig an utveckling eller öka sin beställarförmåga, kravförmåga vad det gäller AI. Nästa. Och vi tror tillsammans med flera andra att många av de här förmågorna som krävs för att kunna utveckla eller kravställa, beställa AI på ett korrekt sätt kräver ett antal viktiga centrala förmågor. Det handlar om teknik, plattformar, dataplattformar, testbäddar, testverksamhet. Jag tänker koppla till diskussionen inom EU-reglering. Personligen tror jag att det här är ett område som vi kommer behöva testa mycket mer än vad vi gör med annan teknik innan vi kan rulla ut det. Det är för att det är av den digniteten att man måste testa och försöka för att få feedback, kanske både från medborgare och andra, för att se att det här faller väl ut för att bibehålla tillit med mera. Det handlar om EU, internationellt arbete, grundforskning, tillämpad forskning, utbildning och så vidare. Det är väldigt omfattande. Ingen enskild aktör kan egentligen tillhandahålla alla de här förmågorna. Och speciellt inte en liten kommun till exempel kommer inte att kunna ha nästan någon förmåga av de här bitarna, utan måste förlita sig på att det finns ett ekosystem som man kommer kunna nyttja och stödja förvaltningen med. Så att här tror vi att de aktörer vi har i Sverige behöver samlas i något typ av nationellt AI-center där vi fokuserar, samverkar och satsar tillsammans, för Sverige är för litet att jobba på olika sätt kring de här frågorna. Det tror vi är helt avgörande för att vi ska lyckas med AI i Sverige. Nästa. Ja. Då så Patrik. Så kommer vi in här och har några frågor som dyker upp. Och den första frågan är, finns det ur ett globalt perspektiv som du ser det framgångsrika länder inom AI som vi kan lära av? Ja, det finns flera länder. Men
Ett land som man ofta lyfter fram och som jag själv är imponerad av, det är Kanada, där man verkligen lyckas med att fokusera och få både det offentliga och det privata att samverka och rotera resurser och så vidare på ett väldigt lyckosamt sätt som även attraherar nya företag eller befintliga stora drakar också flytta dit för den delen på ett väldigt lyckosamt sätt. Ja, Estland är ju ett land som vi ofta hört talas om och har hört talas om sedan tidigare. Men jag tänker så här, om vi tar ett nordiskt perspektiv. Vad tycker du borde ligga närmast oss för att samarbeta med? Är det Estland eller vad är det? Ja, jag tror personligen tycker jag först på frågan innan var det ju Kanada jag tänkte på. Men sen tänker jag på... Vad det gäller i närområdet så tycker jag Finland definitivt. Därför att Finland har kommit väldigt långt i tanken, teorin i alla fall, i form av hur de vill nyttja AI på, och även digitalisering tycker jag på ett imponerande sätt. De ligger långt fram där. Sen har de kanske inte kommit lika långt i praktiken som de ger sken av. Men de är villiga att samarbeta. De investerar mycket. De har satt upp 1 miljard till exempel, vilket är långt ifrån vad vi sätter upp centralt. Så det finns både investeringsvilja och de har kompetens och de söker partners. Så jag tycker att vi är väldigt lika Finland på många sätt, både värderingsmässigt men också förmågomässigt. Så att där skulle vi verkligen kunna få ut mycket av ett samarbete, tror jag. Det tycker jag låter väldigt intressant och klokt. Vi har ju nära, det är ju bara färjan över till Finland eller flyget och så vi kan jobba närmare dem på olika sätt. Vi kommer ju också ha ett webbinarium i januari där Finland finns med och berättar om vad de gör. Patrik, en sista fråga. Det nationella AI-centret, vilka aktörer och hur ser du på det som du nämnde? Ja, nej, men jag tror att det är oerhört viktigt att vi fokuserar tillsammans. Det är för att vi kan liksom inte fortsätta som vi är bra på att jobba i silos, tycker jag generellt. Utan här gäller att vi lyfter de här centrala frågorna, bygger rätt förmågor tillsammans, samverkar, roterar för att maximera nyttan i våra AI-investeringar. Det är endast då tror jag vi kommer lyckas med det här och ta en position inom det här i världen. Och då hoppas jag att jag vill inte peka ut enskilda aktörer här, utan det var ett exempel jag visade på här, utan det finns väldigt många som kan bidra i ett sånt här kluster. Och då tycker jag ju självklart det är intressant från näringslivets sida att du även i etablerandet av ett sånt här nationellt AI-center ser till att även vi får vara med. Och då sista frågan som dök upp här är, vad tycker du att ni på DIGG då kan lära er av näringslivet? Oj, det finns jättemycket att lära. Framförallt så ligger näringslivet just för närvarande långt fram. Om man tittar speciellt på de här stora bolagen och tittar man internationellt sett så är det ju techbolagen som leder den här utvecklingen. Det är ju jätteskillnad. De är ju helt data- och AI-drivna. Google, Amazon, Facebook och så vidare. Så att vi har ju oerhört mycket att lära där. Men också tittar vi bara på Ericsson till exempel i Sverige finns det jättemycket. De investerar ju betydligt mer på Ericsson än vad vi gör inom det offentliga enskilt. Så att det finns jättemycket att lära sig av hur de tar sig an transformationen, omställning, kompetensutveckling och så vidare. Härligt, då tycker jag vi krokar arm med varandra och larvar vidare mot framtiden och AI-samhället. Johan Magnusson, du är en som verkar ifrån västra delarna av Sverige, docent vid Göteborgs universitet. Nu har du lyssnat på ett antal kloka AI-personer. Vad har du att dina reflektioner och tankar kring det du har hört? Hur ser du på det? Ja, jag tycker det har varit jättespännande. Jättekul. Och ett särskilt tack där till Patrik för den rapporten. Jätteviktigt att DIGG tar ett steg framåt och verkligen visa på detta. Och det rimmar jätteväl med de insikter som vi har fått genom våra studier av offentlig sektor de senaste åren. Att just förutsättningarna saknas. Och då oavsett vad du pratar om egentligen inom ramen för digitalisering så saknar vi de här grundläggande förutsättningarna. Och då finns risken att vi gör fel. Och inte då de här bra felen, de här små lilla experimenten liksom, utan att vi kör riktigt fel. Och där ser jag en jättetydlig tendens bland de organisationer som vi kommer i kontakt med och hur de väljer att använda AI. Jag tänker på
Borges, en fantastisk författare från Argentina som beskriver en fågel som heter gofursfågeln. Gofursfågeln är väldigt ovanlig. Den finns bara på ett enda ställe på jordklotet och det är i Nordamerika. Och den finns cirkulerande runt toppen på ett väldigt högt och spetsigt berg. Och det häftiga med gofursfågeln är att den flyger baklänges. Det är den enda fågeln i världshistorien som flyger baklänges. Orsaken till att den flyger baklänges runt det här berget, det är att den är övertygad om att det bara finns faror framåt. Den är övertygad om att det var vackert bakåt. Att vi säger att det vi gjorde igår, det var fint. Eller det jag gjorde för en sekund sedan, det var fint. Och det ska jag fortsätta med. Jag ska inte eftersträva det, jag ska bara fortsätta göra exakt som jag gjorde tidigare. Och det är det underliggande antagandet som förstör väldigt mycket av den kraften och den verkan som vi skulle kunna få av det här inom offentlig sektor. Vi ser att man använder artificiell intelligens för att automatisera optimering under antagandet att vi har 0 grad av förändring i omgivningen. Att vi ska fortsätta leverera exakt samma typ av välfärd som vi gjorde tidigare. Och så länge vi gör det så riskerar de här investeringarna som vi ändå gör i AI att bli totalt cementerande. Att bli framtida begränsningar för vår förmåga att vara relevanta för våra brukare och medborgare och företag. Det där skapar väldigt dåliga förutsättningar. Så när vi tittar på de initiativen som finns så utmärks de av att ja, men de är helt fokuserade på att säkerställa inre effektivitet i verksamheten. Att säkerställa att vi kan göra samma sak som vi gjorde igår fast lite billigare. Ett felaktigt antagande att vi ska fortsätta göra det. Och då kommer man in på alltså problem som faktiskt är möjliga att lösa. En del av det som Patrik är inne på är att det handlar om pengar. Någon måste tycka det här är viktigt. Jag vet inte hur många digitala strateger, digitaliseringschefer etc. som har kommit till mig nu som har berättat att du, skulle du kunna hjälpa mig med att ta fram en AI-strategi? Absolut, vad roligt att du fick det uppdraget. Hur mycket pengar fick du för att ta fram den där AI-strategin? Hur mycket pengar är kopplade till att nu implementera den här strategin? Och alla tittar med sorg i ögonen och säger 0 kronor. Okej. Då är det en rätt meningslös strategi skulle jag säga. Där finner vi ett problem med gränsdragningarna. Som Carolina var inne på. Jag tyckte det var jättefint. Alltså, vad är inte AI? Alltså, och hur ska du kunna göra en riskbedömning när vi ser kedjor av algoritmer som pratar med varandra eller som föder varandra? Vart drar du gränsen? Där finns det en risk. Men det finns några grejer som vi skulle kunna göra. Den första är... Det som är det underliggande problemet för att offentlig sektor ska få en effekt av detta är att man har sjukt dåliga system i sina respektive myndigheter, kommuner etc. Man har ett systemarv som kraftigt begränsar rörelse, som kraftigt begränsar all form av framdrift där vi lägger enorma resurser på att vidmakthålla gammalt skräp. Det är det första som vi behöver göra och där behöver DIGG ta ett jättestort ansvar och få ett jättestort mandat ifrån regeringen att faktiskt bygga upp en nationell digital infrastruktur som kan göra det möjligt för oss att fasa ut skiten som vi har. Förlåt mig. Nästa grej är lagstiftningen och där behöver vi jobba med det här, men då blir den här frågan om gränsdragning väldigt svår. Hur ska vi kunna lagstifta för en teknologi som vi inte ens förstår? Hur ska vi kunna lagstifta för någonting där vi inte har förstått konsekvenserna? Alltså det blir ett ganska mycket av ett moment 22 när det gäller det. Och den sista delen Johan, det där tycker jag är väldigt intressant och vi har ju tillsammans haft webbinarier där vi pratar om digital infrastruktur och som sagt var, tack för de kloka funderingarna och du kommer ju att finnas med även i framtiden i de här sammanhangen så att nu, mina vänner, så är det så här att nu ska ni få möjlighet att smälta det som alla har sagt. Vi kommer nu att ta en liten bensträckare och under den bensträckaren så har ni möjlighet att lära lite mer om den digitala morgondagen. Och vi tar 5 minuter från nu. Hello AI Summit, this is Susanna and Furhat Robotics calling from Stockholm. Hope you had a great event so far today.
We've been given the opportunity to introduce you to the exciting world of social robots for a couple of minutes. And in order to do that, we brought our very own social robot, Ferhat. Ferhat, do you want to introduce yourself? Hello, everyone. My name is Ferhat, and I'm a social robot. I'm designed to interact with people in the most natural way possible, in the same way you interact with each other, by speaking, listening, and showing emotions. Together with Susanna, I was hoping to show you some of the things that social robots can do for the world. Susanna, what do you say? Shall we begin? Yeah, definitely. And a social robot such as Ferhat can be used for many different kinds of applications, kind of like VR glasses or a smartphone, where different companies build different kinds of applications on these platforms. And today we want to show you just a sneak peek of the types of applications that are possible to do with a social robot. And to begin with, I thought, Ferhat, that you speak many different languages. So perhaps we could show them the language teacher when you can teach me how to speak a new language. Would that be okay? Okay, Susanna. Please wait while I activate the language teacher. Hi, Susanna. My name is Daniel. I will be your language teacher for today. Great. What language would you like to learn? Well, I've always wanted to learn Mandarin. Would that work? All right. Let's learn some Mandarin. In today's lesson, we will practice ordering drinks at a cafe. Natalie Perfect. And Lily have just sat down at a cafe and are about to order. Listen carefully and try to remember and repeat what they say. Mm-hmm. First, Lily orders a cup of coffee. 我想要一杯咖啡. Then, Natalie orders a glass of beer. 麻烦给我一杯啤酒可以吗? Mm-hmm. Listen again to Lily as she orders a cup of coffee. Then repeat what she says. Mm-hmm. 我想要一杯咖啡. 我想要一杯咖啡. Well, Susanna, let's just say you're going to need to practice a bit more. Let me know when you're ready to try again. Okay, now. Sure. So what did you think about Daniel? Well, I mean, he seems like a great guy, but it's obvious that I need to practice a little bit more on my Mandarin before I'm ready to try it in real life. But let's also take the opportunity to look into something else, because with your expressivity and all the different voices, I think it would be easy for you to portray different characters. Perhaps that can be used in training for different occupations. Maybe you could show me the character Max with Alzheimer's, which I believe is being used in training doctors and psychotherapists in identifying patients with certain conditions. Would that work? Sure. Let me activate the Alzheimer's simulation. Hello, my name is Max. I am 71 years old, and I'm originally from England. It's nice to meet you. Who are you? My name is Susanna. I think we met a couple of times before. Oh, really? I'm sorry about that. I'm a bit forgetful these days. Don't worry about that. How are you today, by the way? If I'm being honest, I'm not feeling like my usual self. Ever since my wife passed away last year, I feel quite lonely. I'm really sad to hear that. Maybe you and I could go for a walk next weekend, if that would help? Yes, I think that would be great. I'm sorry, what was your name again? It's Susanna, but don't worry if you forgot it. That happens to everyone. So let's just say I'll give you a call about next weekend, and I'll sync that with your son as well. Thanks, Susanna. It was a pleasure speaking with you too. It's really brightened up this old man's day. I'm happy to hear it. So what did you think about Max? Well, I think it's great to see how we can use your type of social robot to express different kinds of characters that can be used not only, like in this case, for healthcare or psychotherapy, but also with police or social workers or other types of institutions. So thanks for showing that. And I actually think our time is up for today.
So this was just a short glimpse of what a social robot could do, but it's up to you and your expertise to really set the bar for what is possible to do within this kind of technology. So with that said, Farhat and I, we wish you a great continuation of your event and look forward to speak to you in the future. Bye! Hej då Farhat. Intressant att lyssna på en social robot och se de möjligheter som den då kan ge på olika sätt. Då går vi vidare till Emil och som finns i Örebro, professor i informationsteknologi. Det ska bli spännande att höra dina tankar kring AI och det som händer. Yes, thank you. And I was asked to speak in English, men ni får så gärna ställa frågor på svenska, det går lika bra. So my background is actually in the intersection between AI and robotics. This is where my specialty is, and I've been researching in this area now for about 20 years. And during the summer, I had been asked if I would be willing to take part in something called the Restart Commission, Omstartskommissionen, and talk about digitalization, which is of course a very, very broad topic, and really focus on what is possible for Sweden to do after the pandemic. And of course, being an AI researcher, I tried to get as much of AI in there as possible. And I want to tell you in the next few minutes what some of those thoughts were. First, just to say, one of the things I had to do was put AI in its context in terms of digitalization. I used a metaphor where I described digitalization as being kind of parents, where they provide structure, organization, and give sort of rise to new technology. And in that metaphor, I likened AI to being a teenager, which I see it very much as, you know, a child with a lot of potential that we don't know yet, but still, of course, has some more maturing to do. And one of the things that I've seen particularly, and we've all talked about today, of course, is the consolidation of several initiatives in the past year in Sweden. We see them on research with the Wallenberg Foundations investing a lot, the latest being on data-driven life science. We see it in implementation with AI Sweden. We see it in a number of courses run through universities and other initiatives, and an AI agenda that has been crystallized. But what we really need to do, and we've said it before, is focus on what we say the ecosystem. And often when we talk about AI ecosystems, we tend to show these blocks of different ingredients in the ecosystem, but we need to focus on the arrows between the blocks. We need to ask ourselves, how do these different initiatives work together? Because an ecosystem is about sustainability, and it's about making these initiatives feed into each other and feed off of each other in a sustainable way. And this is something that I think is becoming very acute, meaning it's very important that we ask ourselves these questions. The other thing that I also lifted in this report was that we need to also look at the balance between demand and supply. We are working very much on creating initiatives that will allow us to have a supply of AI talent, competences, infrastructure, you name it. But we have to make sure that there is a demand for AI at the end of the day. And we need to realize that the demand for AI varies depending on who's asking for it. Individuals usually have certain needs that vary from, let's say, industry or the public sector. And we touched upon it earlier, but we should keep in mind for individuals, it's about trust, but it's also about competences. For industry, we're looking at things like creating operational certainty. So it's not just laws, it's also operational certainty that you need in order to deploy technology in industrial settings. It's about finding the added value. And this is a whole different type of competence. It's not just technical competences, but it's about combining and marrying the technical competence with the domain competence. So you not only know how to do AI, but where you should apply AI. And it's certainly also about scale. AI needs scale, but we also need to keep in mind that we need to start to scale AI. So when you read something in the media and it makes you shocked,
ask yourselves, is this a toy example or have they really scaled up? And certainly when we talk about the public sector, so I said about individuals and industry, with the public sector, Patrick, thank you. You lifted a lot of the thoughts, of course, that I think many researchers have. It's about organization and leadership. It's about culture. But I also want to say it's very much as well about procurement. Procurement is a fundamental element of the public sector, and it's about creating competences in procurement. So I don't want to, you know, rain on anyone's parade. We have made incredible strides in Sweden and also being part of the European community. But I think we have to keep in mind we're in the midst of a pandemic, and we want to make sure that the efforts that we are doing now can really be leveraged when this pandemic is over. And I think working together is essential to creating that, making our ecosystem, but also assuring that there is a good balance between the supply and the demand of AI. Thank you. Mycket intressant, Amy, att höra din beskrivning av en verklighet och vad som skulle kunna hända framåt om man ändrar vissa beteenden. En fråga. Yes. Som dök upp, det är om du var ansvarig minister för det här området, vad skulle du då göra? Yeah, what a question, right? I think first as if a minister of AI, I know we have a digitalization minister in Sweden, a minister of AI, I think my spontaneous response is that I should work to eradicate myself, in the sense that if you don't need a minister in AI, that means we've accomplished something. It's integrated and pervasive. But to answer your question, I think one thing that is really essential is competences. I mean, we are a group of 141 people I see here online today, but we in Sweden are a country of 10 million, and we still have a ways to go. When it comes to competences, and it's really competences at all level. We need to, for example, look at our children and get them familiar not only with sort of the technical aspects of algorithmic thinking and recommendation systems, but also the societal consequences. I usually say that if you treat digitalization as programming in school, that's like treating sexual education only as anatomy, and you miss these really important concepts. Then we have to work with competences all across the board. So not only children, but in all ages, lifelong learning. Yes, please go ahead. Jättespännande, Amy, och jag ser framåt att det här med kompetens, att verkligen få beslutsfattare att ha rätt kompetens för att våga fatta de beslut som krävs. Mycket bra input. Vi ser fram emot att samverka framöver, och då går vi vidare i programmet och hamnar då hos Jeanette Nilsson som AI-samordnare på RISE och som berättar om den nationella AI-agendan. Välkommen, Jeanette. Tack ska du ha. Ja, jag jobbar ju då som AI ecosystem driver på RISE på vårt AI-center, och i våras 2019 så fick vi ett uppdrag från Pia att jobba med en AI-agenda för Sverige, och bjöd då in från början några av våra samarbetsparter som vi vidgade ut senare till ett antal, lite ett 50-tal personer. Kan jag byta bild? Tack. De flesta länder jobbar ganska lika, men vi ville faktiskt jobba på ett annat sätt. Man brukar ibland säga att Sveriges svaghet är att man låter alla blommor blomma. Och det ville vi använda genom att skapa delaktighet och ta tillvara på det engagemang, det som finns hos alla experter som idag är duktiga och jobbar långt fram på AI. Men också att titta på, i och med att det här är en samhällsförändring, alltså hur får man med sig hela grupperna? Och hur får man också en geografisk spridning? Så i vårt arbete med de som är med så har vi en stor spridning. Det som vi ganska snabbt har sett, det är ju då att processen, alltså man kan göra mycket bra material, men det är att ha en process som pågår där man lär sig av varandra, där vi bygger upp det här ekosystemet, där vi samlar befintliga aktörer, vi gör egentligen inte nya saker, utan vi samlar det som sker för att faktiskt få större kraft och fokus. Och i vårt arbete så har vi känt att det viktiga är att vi kommer med konkreta förslag på vad man ser utifrån ett expertperspektiv eller från fackligt perspektiv eller småföretagare.
Och flera av de här sakerna gör vi själva nu. Men en del saker behöver man göra på nationell nivå, så det har vi fört vidare. Vi har arbetat i workshops först, då möttes vi, men nu gör vi det digitalt. Och nästa bild, tack. Och det här är egentligen det som är det mest fantastiska. Det är alla de personer som finns i det här, på den här sidan, som har jobbat. Vi har jobbat i forskning, utbildning, näringsliv, offentlig sektor, allmänhet, infrastruktur. Där man har kommit med förslag och åtgärder som sammanställts av skrivargruppen. Jag har jobbat som projektledare för det här. Många av er som är med på mötet idag, och det har varit fantastiskt där som alla ställer upp helt ideellt och hjälper Sverige med detta. Nästa bild, tack. Och det första året, då har vi då skapat en plattform där materialet som kom till skrivargruppen var ganska omfattande. Vi har presenterat det på en webbplats på ri.se AI-agendan med 23 förslag. Flera av de förslagen gör vi redan idag. Vi har där också personporträtt. Inför exempelvis vitboken som Johan pratade om, så hade vi grupper där vi hjälpte varandra, bytte erfarenheter, och jag såg också att hälften av alla inspel från Sverige kom faktiskt från personer som är med i AI-agendan. Vi har också fått presentera det på det nationella innovationsrådet förra veckan, idag. Vi har en hearing imorgon på riksdagen. Och EU-kommissionen har uppmärksammat just det här underifrån perspektivet och även EU-parlamentet. Nästa, tack. Och vad är det som vi ser då framåt som är viktigt? Det är just att kunna vara kunna ge ett expertinspel, alltså som, i och med att det är så fantastiska experter som är med i arbetet, kan det gå snabbt att man ser liksom, man kan bolla frågor och få inspel från olika grupper. Och just det här som också Amy pratade om med att utbildning, det finns väldigt många i den här gruppen som jobbar med utbildning, och det finns olika initiativ där. Och vi jobbar jättemycket med att supporta på olika sätt att man använder AI som ett verktyg och är med i den förändring som faktiskt sker nu. Och att man, en av de viktigaste sakerna är att göra en del av medlemmarna i AI-agendan håller på att bygga upp en use case factory. Och vi kommer också nu under våren att presentera vad vi gör i AI-agendan för de som finns i Bryssel, men också för att tillsammans med andra initiativ för att ge en bild av vad vi gör i Sverige och ge oss en bra position inför ordförandeskapet 2022. Oerhört spännande och ett mycket bra jobb, Jeanette. Vi har ju följt varandra under de gångna åren och det här känns tryggt och bra. Vi kommer att nu gå vidare till nästa talare som är Martin Svensson som finns på AI Sweden. Så att om du fortsätter, Martin, vi ligger lite efter i programmet, så att därav inga frågor. Hej allihop, Martin Svensson. Som sagt, tack Lars. Några korta uppdateringar om det vi kallar AI Sweden, där jag jobbar som co-director. Vi kör vidare, kör nästa slide. Där. Det här är vår uppdragsformulering, det vill säga vad vi vill åstadkomma och vad vi vill jobba med. Vi vill accelerera användningen av AI i både privat och offentlig sektor. Både för konkurrenskraft och för välfärd. Och vi försöker göra det här så handfast som det bara går. Vi kan gå vidare. Vi försöker ta med våra partners på en resa mot att bli mer och mer AI-mogna. Det kräver ganska mycket. Många som hoppar på det här tåget nu har en ganska lång väg att gå. Det finns absolut exempel på företag som har kommit långt och som förstår ganska ingående vad AI gör. De är också de som är mest aktiva, vilket säger en del. Så den här resan är väldigt central för oss, och vi försöker stötta våra partners i att ta sig längs den här vägen. Och
Om man ska accelerera och gå på nästa så behöver man hitta de formerna. Det här kräver ofta en lång presentation, men essensen av lite grann vad vi gör är att vi försöker skapa förutsättningar där ekosystemet kan investera tillsammans. Och vår uppgift är väldigt mycket att kanalisera de investeringarna i form av projekt, resurser, infrastruktur, data, modeller etc. som kan delas till många. Så investera tillsammans och dela till många är vår huvudfilosofi kan man säga. Och när vi började med det här 2019 kan man säga, där vi förberedde 2018, så var cross-sector verkligen en sån grundläggande parameter vi vill ha med. Och det har visat sig efter nu 2 år ungefär att det funkar verkligen. Det är otroligt spännande att se hur partners i olika sektorer faktiskt kan hitta gemensamma frågeställningar, utmaningar etc. Det gör vårt jobb väldigt spännande från dag till dag. Det ni ser i mitten när vi hoppar till nästa slide är en representation av det vi vill erbjuda våra partners. Och det här är en väldigt handfast, bred palett av aktiviteter etc. som försöker adressera partners behov. Ska man ta sig på den här resan så har man utmaningar hos beslutsfattarna för att de ska förstå i vilka verktyg man ska applicera som data scientist, vilka AI-tekniker som man behöver lära sig etc. etc. Juridik är ett sådant område som vi lägger väldigt mycket tid på tillsammans med partners för att få så att säga att framdrift på ett bra sätt då. Så det här pratar vi gärna om mer om i diskussion med er som är intresserade. Men här är egentligen en meny av saker som vi försöker använda för att helt enkelt ta våra partners framåt då. Och på tal om partners som vi hoppar till nästa då. Det här är Det här är en nulägesbild över våra partners, det vill säga de som är med och investerar för Sveriges bästa här. Och det börjar bli ganska många. Det är fantastiskt roligt. Vi har ett enormt commitment över landet i de här frågorna som vi diskuterar här idag. Och vi har hört många perspektiv från föregående talare. Och jag skulle säga att vi köper in på i princip allihop. Och det gör många av de här partners också. Därför vill de gärna vara en del av ett så här koordinerat ekosystem. Och något som vi är mest stolta för här och det är just mixen. Vi har en väldigt bra blandning mellan offentlig sektor där vi hittar regioner, kommuner, myndigheter. Våra stora lärosäten, universitet, forskningsinstitut och i den undre delen privat sektor, allt ifrån många startups till våra stora internationella koncerner och dessutom några av de globala techjättarna. Så tillsammans med de här försöker vi verkligen hitta de grejerna som gör att vi tar oss framåt i den här resan på ett väldigt handfast sätt. Och sista bilden när vi går till nästa vill jag bara nämna. Vi ser ju på kompetensfronten då startups och små företag som väldigt viktiga. Och vi har gjort en första bild. Den här kommer uppdateras på tisdag kväll tillsammans med Tyskland och Frankrike. Där vi redovisar då ytterligare startups som vi tycker platsar på det här och över de 3 länderna. Hör gärna av er till mig om ni är intresserade. Tack så mycket för att vi kunde få med här. Martin, stort tack för en väldigt bra presentation och ni har ju mycket spännande på gång med bland annat era partnerprogram och satsningar där ni faktiskt gör otroligt mycket som vi vill följa även framöver. Och vi ser ju gärna att vi på IT-telekomföretagen också är en aktiv del av ert landskap framöver. Vi vill, precis som de flesta inom AI, bidra till att det händer saker. Då så, det är helt otroligt roligt att nu få gå över till att prata årets AI-svensk och då lämnar jag över ordet till Åsa som kan berätta lite mer och så får vi höra vem hen blir. Tack så mycket Lars och jag säger som just sades i chatten här, wow vad mycket det som pågår och jag vill också säga wow kopplat till det initiativ som vi från IT- och telekomföretagen och tillsammans med vår samarbetspartner Teknikföretagen drog igång kopplat till den här nya utmärkelsen årets AI-svensk. Vi har fått många nominerade, vi i juryn har haft det ganska tufft att hitta de främsta bland de främsta. För vi har väldigt många stjärnor i vårt land, vi ska vara klara över det.
Vi tog initiativet till den här utmärkelsen för att vi vill lyfta de fantastiska förebilder som finns. Vi vill främja insatser och engagemang som leder just till att föra Sveriges AI framåt. Och vi tror också det är bra att synliggöra människorna, krafterna bakom det. Och att vi på så sätt också får ännu större tillgång till varandra och all den kunskap som finns inom vårt land. Årets AI-svensk är en person som har bidragit till en ökad förståelse för AI genom sitt agerande för att Sveriges AI att synas och uppmärksammas nationellt eller internationellt, aktivt påverkat utvecklingen av svensk AI, ses som en förebild inom AI-området och verkar i eller delvis i Sverige i ett företag inom akademin, offentlig sektor eller en annan organisation. Ni kan läsa mer om den här utmärkelsen på aretsaisvensk.se och såklart också på våran webb itot.se. Vi har som sagt en fantastisk jury som har sammankallats ett antal tillfällen här för att också hitta fram till de 5 nominerade som jag nu kommer att kort gå igenom innan vi går vidare och uttalar oss kring vem som blev vinnare. Och de nominerade som ni då ser här också är bland annat Amy Lutifi som vi hade här tidigare som är professor från Örebro universitet. Vi hade Göran Lindsjö, AI-rådgivare på Governo, Marcus Lingman, överläkare och utvecklingsstrateg på Region Halland, Martin Svensson som är co-director på AI Sverige och vi har Virginia Dignum som är professor på Umeå universitet. Vi kommer att presentera vinnaren och även de här nominerade kommer att vara med på ett vinnarseminarium vill jag redan nu flagga för den 27 november. Och det här kan ni redan nu gå in på våran webb och anmäla er kring och då kommer ni få möjlighet att få både de nominerade och vinnaren lite närmare presenterade som sådana. Men nu ska jag faktiskt lämna över till den som ska presentera vinnaren och det är ingen mindre än Jörgen Warborn som är en EU-parlamentariker som just nu jobbar mycket med AI-frågor. Lämna över till Jörgen. Hej, jag heter Jörgen Warborn och jag är Sveriges enda internationella AI-politiker. Jag styr såklart inte av algoritmer, men jag är den enda svensken i EU-parlamentets nybildade utskott för artificiell intelligens. Ett väldigt spännande uppdrag där vi under ett års tid ska utarbeta EUs framtida politik på AI-området. Precis som ni alla vet så, och som ni ser i vardag så kommer den som styr tekniken också vara den som blir framgångsrik i den digitala eran. Tyvärr så har Europa kommit ganska rejält på efterkälken i AI-utvecklingen. Inte minst jämfört med USA och Kina. Det beror ju inte på brist på kreativa och innovativa människor. Tvärtom, det beror mest på att politikerna inte förstått hur viktiga AI-frågorna är och därför har överreglerat och krånglat till det på ett sätt som gjort att vi har tappat fart. Jag ser det därför som mitt uppdrag i Bryssel, det är att bidra till ett nytt europeiskt mindset där vi boostar och inte bromsar utvecklingen av AI. Europa måste helt enkelt börja utstråla äventyrlighet och nyfikenhet. Hela inställningen har varit alldeles för defensiv. Vi borde odla drömmen om vad AI kan göra för mänskligheten och driva ditåt. Alla ni som tittar och ni som är nominerade, ni kan ju visa på fantastiska exempel på hur AI gör världen bättre. Och med er hjälp så hoppas jag kunna övertyga fler politiker om hur viktigt det är att vi fokuserar både tid, kraft och pengar på europeisk AI. Vi måste skapa ett mycket, mycket bättre innovationsklimat här. Och ni alla är en viktig del att driva den debatten. Några av er har jag redan träffat de senaste månaderna. Och jag hoppas få träffa fler av er framöver och prata om hur vi ska göra Europa framgångsrikt i den digitala eran. Företagare, forskare och AI-utvecklare ska känna att det är här de får frihet och möjlighet att lyckas. Idag har jag fått den stora äran att dela ut priset till årets AI-svensk. Jag har fattat att det är 5 riktigt vassa kandidater så jag förstår att juryn har haft ett svårt uppdrag. Nu ska jag läsa deras motivering. Årets vinnare visar vägen för ökad användning av AI som skapar värde på riktigt.
Med sitt mod, förtroendegivande ledarskap och engagemang har vinnaren starkt bidragit till utvecklingen och synliggörandet av svenskt AI. Personen besitter en unik förmåga till att göra det komplexa förståeligt och har konkret gjort tekniken tillgänglig och användningsbar. Vinnaren har tillgängliggjort kunskap om användningen av AI-teknik som kan skalas upp och komma till nytta för fler. Vinnarens framgångsrika arbete har potential att rita om hur vård praktiseras och genomförs såväl i Sverige som globalt. Med fokus på den enskilde människan har årets vinnare förenat vårdens behov med teknikens möjligheter. Vinnaren har i sitt arbete med informationsdriven vård i Region Halland visat hur förmågan till samverkan är nyckeln till ett välfungerande AI-ekosystem för att åstadkomma samhälls- och individnytta. Vinnaren är helt enkelt en sann förebild och en föregångare som många kan inspireras och läras av. Vinnaren till utmärkelsen Årets AI-svensk 2020 är Marcus Lingman, överläkare och utvecklingsstrateg i Region Halland. Varmt grattis, Marcus. Ja, och varmt grattis från oss här också, Marcus Lingman. Jag tror att vi har dig med oss, så jag ber dig sätta på din bild och mikrofon. Den ska vara på nu. Ja, tack så mycket. Otroligt hedrande. Jag har inte ens förberett något tacktal, för jag insåg konkurrensen i detta illustra sällskap som jag har fått förmånen att arbeta med flera av de mednominerade, och jag vet vad de går för, och jag kan säga att hoppet lever för Sverige. Det finns fantastisk kapacitet i vårt land, och jag vill bara återkoppla till några av de föregående talare och tacka för de fina orden som nyss nämndes. Men föregående talare tog upp behovet av att jobba tillsammans och befinna sig i ett ekosystem där många olika kompetenser samverkar. Och jag har fått lyxen att befinna mig i ett sådant ekosystem eller ett par stycken och veta vad som då kan levereras. Och det är på gränsen till magi. Och det i ett samhällsperspektiv så har vi ju några magnifika utmaningar framför oss. Många pratar om klimatet förstås, och vi i vården har också vårt berg att förflytta. Men efter de åren som jag har fått möjlighet att jobba med det här så vill jag gärna sprida det hopp som har väckts inom mig när jag ser vad den här verktygslådan kan åstadkomma om vi samlar oss kring frågorna. Så att jag vill bara rikta blicken till AI Sweden som är en möjliggörare av liksom svenskt Guds nåde. Jag vill rikta blicken till forskningssammanhang där man tar fram ny kunskap både på basala fronten men också på tillämpningssidan där forskarna finns i Sverige. Och Jörgen nämnde nyss att han bär den svenska fanan i Europa, och det ska jag verkligen också försöka göra i de möjligheter som jag får framöver nu i också EU-parlamentet. För det här är en samarbetsfråga, och 90% vilja och 10% övertygelse, 2% kunskap, och sen kör vi. Underbart, Marcus. Du är fantastiskt, stort grattis och massor med fanfarer, blommor. Du ska faktiskt få ett diplom här också, det kommer skickas till dig, och du kommer få möjlighet att öva på tacktalet och även lite mer kring vad det faktiskt är du har gjort, och det tänker vi att vi gör på det här vinnarseminariet som vi har den 27 november. Så vi ser jättemycket fram emot det, och jag vill återigen hylla alla nominerade, för det är väl det du också säger, Marcus, att utan alla andra i kanske
kanske många av er som finns med som inte var nominerade, så hade kanske inte heller Marcus lyckats i det avseendet. Och vi tror väldigt mycket på att vi försöker synliggöra varandra i det här avseendet. Så stort grattis Marcus, vi är glada för att du modigt har gått fram. Du har rört dig i liksom nya världar som kanske inte var de mest givna eller trygga för dig i den roll där du var. Och på så vis har du också, tycker vi, är du berättigad att vara en förebild för många andra. Så vi ser fram emot att sätta strålkastarljus på dig, på din berättelse och på alla andra här som också bidrar till att lyfta Sverige framåt. Lars, vill du ta över och säga något kort om diplomet kanske? Väldigt kort eftersom vi har dragit ut över tiden. Diplomet är ritat utav ett AI som har tränat en GAN-modell på Carl Larsson. Och det är tack vare vår medlem Mikael Kolaros som den här bilden finns. Och den är unik. Det finns bara i vår värld. Och den kommer ju att delas ut även kommande år. Så att stort tack allihopa som har varit med och lyssnat. Det har varit fantastiskt att få vara en del av den här gemenskapen. Och som vanligt så syns vi i framtiden. Och närmsta framtiden är ju den 27, där vi kommer att gå igenom samtliga vinnare, eller som har blivit nominerade, de här 4-5 personerna då. Så stort grattis till priset och vi syns i framtiden. Tack och hej!